kyrka eller senare också när jag var på tältmöten i Svenska Missionsförbundet på somrarna. Och frågan är, är det lättare för en människa som varit kyrkan trogen hela sitt liv att få komma in genom pärleporten eller står omvända syndare före i kön? Det gläder mig att du funderar på den frågan Annika. Det kan vi gott göra lite till mans och tack och lov så behöver jag inte svara på den för det är inte jag som dömer. Du behöver inte svara Nej. tycker du. Det Nej. Det lämnar jag med förtroende i Guds hand. Tänk vad enkelt vissa gör det <laughs> ja, Jag ska inte föregripa det du har att säga men jag är säker på att vi har många frågor efteråt. Så varsågod, scenen är din. Ja, jag heter alltså Sven Tidevall. Jag har varit i tur och ordning busschaufför, präst, forskare, biskop och nu forskare. Det jag har forskat om mest är relationen kyrka-samhälle med anledning av relationsförändringen kyrka-stat 2000. Så det är väl inte så dumt när jag ska prata om det jag ska prata om. Och det jag ska prata om står där. Det är ett Karin Boye citat. Hennes staty står ju inte allt för långt härifrån på Kungsportavenyn. Nog finns det mål och mening i vår färd. Det är ett vackert citat, talande. Och det innebär att vi ska prata om färden, om målet och meningen med två perspektiv, ett tidsperspektiv och ett omsorgsperspektiv. Den teologiska utgångspunkten är första artikeln, lite stänk av tredje men mest första artikeln, alltså det som vi har gemensamt som människor. Den största utmaningen ligger dock i att det har fallit på min lott att bekämpa paltkoman som alltid infinner sig efter en god lunch. Och där behöver jag er hjälp och också för att fortsättningen ska bli bra så ska vi försöka genomföra en övning i två steg. Det är alltid svårt, särskilt efter lunch, men om vi koncentrerar oss. Vi ska resa oss och skaka loss väldigt diskret och lite. Det är inget farligt. Men i alla fall så vi får igång blodet och sen när vi sätter oss. Och här kommer utmaningen. Så ska vi sätta oss så att vi sitter bredvid någon annan. De flesta sitter redan bredvid någon annan men om man inte gör sig det så behöver man kanske flytta sig som Jens behöver flytta sig en bänkrad. Barbro behöver flytta sig två steg till vänster eller höger. Så att vi försöker genomföra. Så vi ställer oss upp och viftar lite och sen sätter vi oss bredvid någon annan. Då när vi har satt oss bredvid någon annan är vi också redo för fortsättningen. Tänker man på hur det är att bli pensionär och senior och gammal när man är ung? Nej. I bästa fall så kanske man tänker på det intellektuellt och börjar pensionsspara eller något sånt där. Men egentligen så gör man inte det alls. Egentligen så är det så att man kan inte föreställa sig tanken på att jag ska bli så gammal så att jag går i pension. Den tanken finns inte. Och det är som det ska vara. Det är som skriften säger nämligen. Allting har sin tid som det står i predikaren. Och varje företag under himlen har sin stund. Födas har sin tid och dö har sin tid. Gråta har sin tid och le har sin tid. Klaga har sin tid. Och dansa har sin tid. Och allting Gud har gjort är skönt om det får ha sin tid. Därför är det en skön tid att vara senior om det får ha sin tid. Det är hemskt att bli sysslolös innan den tiden har kommit. Det är skönt när den tiden har kommit och därför har vi redan i det som finns i inbjudan till den här konferensen börjat beröra det som handlar om kvalitet. En kvalitativ och livsbejakande servicenivå för äldre. Nog finns det mål och mening i vår färd. Karin Boye citatet Men det är vägen som är mödan värd, fortsätter strofen. På ett sätt så handlar ju allting vi talar om, om hus och människor och hur man ska koppla ihop det. Bygga hus, förvalta hus, drifta hus, sköta hus för att det ska passa ihop med människor, särskilt seniorer i vårt sammanhang. Hur ska vi göra det med gott samvete så att det blir mål och mening på vår färd både för de som bor där, de som arbetar, och de som fattar beslut om det. Det är där, där Karin Boyes dikt kommer in så bra, för att få lite perspektiv på det. Jag kommer inte med några quickfixar eller några trepunktsprogram eller så, utan det är det här perspektivet. Hur ska vi göra för att kunna göra det med gott samvete? Både som boende, som de som ska verkställa det och de som ska fatta beslut. Det handlar ju om en färd, mål och mening i färden. Och det finns för mig ett annat hus, nämligen kyrkan som kopplar ihop människor med mål och mening och som ger ett tidsperspektiv och ett omsorgsperspektiv på färden och på målen och meningarna. Här har vi en kyrka. Det finns andra heliga rum också, men för mig ligger kyrkan närmast. Det är en plats där målet och meningen ofta blir extremt tydligt. För målet och meningen i vår färd blir ofta som tydligast vid livets början och vid livets slut. När man får hålla en nyfödd människa i sina armar då blir det tydligt vad perspektivet på livet egentligen handlar om. Och likaså när man får ta farväl av någon som har slutat sin jordevandring. Då blir det också tydligt vad perspektivet på livet egentligen handlar om. I det här kyrkorummet så finns det inbyggt för oss människors skull ett tidsperspektiv. Och det tidsperspektivet är längre än de vi hanterar i våra jobb. Det är längre än den tid ett bokslut omfattar. Det är längre än den tid som en styrelse ges ansvarsfrihet på ett årsmöte, en årsstämma. Det är längre än en mandatperiod. Det är längre än vårt arbetsliv. Det är längre än vår livstid. Det löper över generationer. Det är ett evighetsperspektiv. Att ett evighetsperspektiv har påverkat oss mer än vi ofta ser. För det här evighetsperspektivet har kyrkobygderna burit med sig och burit ut i våra bygder i vårt land i tusen år. Och det har resulterat. I tanken. Att om det finns ett hopp. Att livet till sist ska visa sig starkare än döden. Att vi är på väg mot himlen och att vi inte behöver oroa oss för vad dörrvaktaren ska säga. Om det hoppet finns, då är vi ju alla på samma väg. Vi är alla på väg till himlen. Och eftersom vi är på samma väg så har vi ett ansvar för varandra. att ta hand om varandra. Låter det enkelt tycker ni? Eh, nej, det är inte så enkelt. Och därför ska vi börja med lite det här med eh, med tidsperspektivet också på våra egna liv. Det är tack vare Annika det här. När summeras våra egna liv? Jo, när vi dör. Jag har hört många säga och jag har tänkt tanken själv att man skulle vilja vara med på sin egen begravning för att höra vad som sägs. För det är då det summeras. Det är då allt som har varit vi, vad vi har gjort, lyckats med, misslyckats med läggs ihop, blir en helhet. Till den här helheten, den här summeringen, hör något där vi har möjlighet själva att ta ställning till en slags summering av våra liv. Nämligen, var ska jag begravas? Var ska jag när det som är jag har reducerats till en död kropp. Vad ska den kroppen, vad ska hända med den kroppen? Var, vilken plats? För någonstans måste den ta vägen. Bara för att vi dör så upphör vi inte att vara en uppgift för andra. Någonstans ska den kroppen ta vägen. På något sätt. Det finns olika metoder, olika sätt, olika platser men någonstans. Och det är därför ni skulle sätta er bredvid varandra. För att den plats vi väljer, det sätt vi väljer, det är ett slags summering i förväg av vårt liv. Det är en anknytning till något som är viktigt för oss. Så därför vänd er till er granne, svara på frågan, där vill jag begravas. Eller, jag har ingen aning. Eller, Ja, antingen där eller där. Men frågan är var vill ni begravas? Vänd er till er och försök resonera lite om detta. Etta, etta, etta. Du är ju förberedd, så det är fusk. Hallå? Får jag bara kasta in lite ett ursprung till att eh, Sven ställde den här frågan nu? Vid vårt samtal så uppstod den därför att eh, plötsligt så är det jag mig att en god vän som heter Per Olov Enquist har skrivit om gravtillhörighet i en bok som heter Kartritarna. Och det är ett samtal eh, i Köpenhamn med eh, några personer. Och... Det blir så otroligt intressant för den säger nej men den där vill jag verkligen inte ligga och mina föräldrar de har jag sagt adjö till för länge sedan och det blev precis som du sa. Det blev en avspegling av det liv som man lever nu. Det är ju jätteintressant men egentligen så talar vi väldigt sällan om sådana här frågor och därför måste jag bara innan du går vidare ställa frågan till dig. Var ska du bli begravd? Nu vet jag precis. Antingen där eller där. Jag har två platser. Och Det beror på hur livssituationen ser ut då. De är Gud, båda vilka mycket garderingar! Bra. Vad sa du? Vilka garderingar! Nej, det, det är ju så att man får med sig saker under livshistorien. Och Den ena är där jag har mina ursprungliga rötter och det andra är där jag finns nu. Mm. Och då beror det på hur livssituationen är då. Om det är ursprunget eller nutiden som segrar. Jag förstår. Ja. Okej, okay, men du har tänkt på det? det hör jag. Absolut. Har ni tänkt? Ja. Det uppstod ju ett väldigt ja, muntert samtal kan jag säga. Ja, varsågod. Efter lång prästerlig erfarenhet. Jag tänker inte ha förhör med er om detta. Det är inte den sortens samtal. Men eh, oavsett ålder så är det sån oerhörd hjälp för alla efterlevande om ni har skrivit ner vad ni vill. Var ni vill begravas, hur ni vill att avskedet ska se till, gå ut, vad det ska gå ut på och vad som ska hända med det ni lämnar efter. Skriv ner det oavsett ålder. Det där kan man ändra hur många gånger som helst. Men det är sån oerhörd hjälp. Det vet ni alla som har eh, släktingar eller vänner som har gått bort. Ja, tidsperspektivet är viktigt. Och jag tror det är viktigt för att förstå det här med kvalitet därför att de här tekniska tidsperspektiven, årsbokslut, mandatperiod, avskrivningstid för ett hus och så vidare och så vidare. Det är ju bara verktyg. För att få värdet, kvaliteten, inte värdet som aktievärde utan som kvalitet, som mening och mål. Då behöver man se minst en livstid. Och det finns den gamla tanken som jag tror ligger ohyggligt mycket i. i att ta med sig något av evighetsperspektivet in i det dagliga arbetet genom att se sig själv. Inte den som äger företaget, inte den som förfogar över huset inte den som leder personalen, inte den som har makt över de boende utan en som är en av många i en väldigt lång kedja som ska förvalta de här gåvorna i form av mänskliga och materiella resurser för att det ska bli något bra för människor. Den här förvaltarskapstanken. Allting kommer jag att få lämna ifrån mig. Jag har det tillfälligt. Jag förvaltar det tillfälligt och då gäller det att göra det gott. Men jag ska aldrig tro att jag egentligen äger det, för det gör jag inte. Jag har det bara till låns. Och den förvaltarskapstanken kan redan där föra in ett kvalitetstänkande i mina handlingar, i mina beslut. Detta något om tidsperspektivet. Omsorgsperspektivet. Det här kortet är intressant för det är taget från ett kyrktorn. Ni kan se här nere kyrkogården runt kyrkan. Och det här är en av hundratals typiska kyrkbyar. Där byggdes en skola, ett ålderdomshem. Det är omsorgsperspektivet. Evighetshoppet att vi är på väg mot samma mål gör att vi har ett ansvar för varandra på vägen. Och det som är speciellt är då att vi har ett ansvar även för de som inte hör till vår familj. Vi har ett ansvar för som den här bilden, det tänket den representerar för alla i församlingen. Och därför måste vi till slut när inte resurserna på gårdarna räcker till börja bygga särskilda hus, bland annat för gamla. Och egentligen är det ju det som är frågan, hur ser vi till att ålderdomshem idag, som heter något annat, som ser ut på många olika sätt, som byggs och sköts under helt andra förhållanden. Hur ska det gå till på ett bra sätt? Men jag tror att om vi glömmer att ursprunget är att vi har ett gemensamt ansvar för alla. Om vi glömmer det perspektivet, då kommer vi att hamna snett. Där var vi. Om man ska tillämpa det här lite ytterligare. Så tänker jag när det gäller tidsperspektiv. Att för min personliga del eller för vår personliga del så är det här långa perspektivet bra. För att då slipper man vissa fällor. Jag har flera vänner som när vi var unga sa att jag ska satsa stenhårt på jobbet och sen när jag är 50, då ska jag ha så mycket pengar att jag kan dra mig tillbaks och spela golf i Florida resten av livet. Har någon hört någon säga något sånt? eller liknande? Jag kan säga alla vi är över 50. Ingen av dem har slutat jobba. Det var inte ett livsmål som var något. Det var bara en illusion, en bubbla. Därför att om vi talar om mål och mening under färden, under livsfärden, så handlar det alltid om att vara i relation till människor, att direkt eller indirekt ta i bruk för andra människors skull. Allting är skönt om det får ha sin tid. Och att dra sig tillbaka och spela golf för sitt nöjes skull vid 50 års ålder är för nästan alla helt fel tid. Man behöver andra livsmål. Man kan säga att mål och mening i färden tillämpat på seniorers boende skulle kunna sammanfattas i ett ord värdighet. Värdighet för de boende. Ett bygge uttrycker. Utstrålar. Värdighet för de som bor där. Om det är skött med omsorg. Eller att de är ganska värdelösa. Om det är skött slarvigt eller inte alls. Det där hänger inte ihop bara med hur mycket pengar man har satsat, även om värdighet kostar. Men det hänger också ihop med vad man gör. Av de resurser som finns där. Man kan bygga fyra identiska boenden. Två av dem utstrålar att här ser vi på de som bor här med värdighet. Två visar redan i entrén att vi bryr oss inte. Bara de överlever så är det nog. Värdighet för personalen. Att själv kunna känna att jag har ett värde skapar förutsättningar för att ge det värdet till andra. Värdighet för personal handlar om tid och trygghet. Det handlar om lön. Vi hörde tidigare att välfärdslönerna relativt sett har sjunkit. Jag kommer inte ihåg hur mycket. Hur mycket var det? Men relativt sett har de sjunkit. Och det här är ett problem. Eh, värdighet får vi gratis när det gäller äldre, mycket tack vare, som också sades förut, eh, vi tack och lov har många invandrare som sköter våra äldre som har en med sig en syn att äldre människor är viktiga. De har inget problem, de är viktiga. Värdighet också för beslutsfattare som bestämmer att det här huset ska se ut på det sättet. Vi ska organisera det här boendet på det sättet. Vi ska anställa de här personerna. Vi ska ha ett ansvarsutkrävande som ser ut på det här sättet. Att också där ha en värdighet att fatta beslut som jag ska kunna stå för långt efter att jag har slutat med själva den konkreta arbetsuppgiften. Det här finns... Om man talar om människosyn så finns det tre stadier så att säga, i människosyns utveckling, eller i människans etiska utveckling. Så väldigt förenklat brukar man tala om tre stadier. Det första stadiet. Det är att jag gör rätt. Så länge ingen kommer på mig. Fler poliser på gatorna. För att då förhindras brott. För jag kan begå brott så länge ingen kommer på mig. Jag kan stjäla pengar, jag kan manipulera, jag kan lura så länge ingen kommer på mig. Där börjar vi alla, i det stadiet. Och det är ett fruktansvärt trauma för små barn att upptäcka att de inte får göra som de vill. Att verkligheten inte inrättar sig efter deras önskningar. Det tillhör de svåra processerna i barndomen att lära sig. Nästa stadium. Och där befinner vi oss ofta. Det är att jag gör rätt om jag följer reglerna. Så länge jag inte har brutit mot några lagar och förordningar, så länge jag inte har brutit mot styrelsens vilja, så länge jag inte har brutit mot några kriterier vi har satt upp, så har jag gjort rätt. Ingen kan säga att jag har gjort fel så länge jag har följt reglerna. Det här synsättet är otroligt vanligt och jag tror det är tillväxt. Tidigare så hade vi det i form av lagregler väldigt mycket som skulle följas. Paragrafrytteri kunde bli följden. Stenhårda regler som det gällde att följa och det har vi då lämnat och istället har vi fått en kontrollapparat som växer och växer med datorernas hjälp där varje detalj kan bokföras, registreras, kontrolleras och avläsas. Det är en ny variant på det här regeltänkandet. Allting ska kunna kontrolleras och om vi kan kontrollera allt så blir det rätt. Sen har vi den tredje nivån som är mycket svårare, för det berör mig själv som person hela tiden. Och det är att jag gör rätt för att det är rätt. Jag gör rätt för att då gör jag något värdigt. Jag gör något rätt för att det är det som ger mening och mål åt färden. Det är det avgörande för att få en värdighet som är kvalitet. För det avgör hur jag handlar i det ögonblicket när ingen kan se mig. När jag är ensam i ett boende på ett rum som är besvärlig, hur jag handlar då som ingen någonsin kommer att få veta, avgörs av hur mycket jag har ett egen kompass i mig. Hur jag gör mina överväganden om ett beslut. Överväganden som aldrig kommer att fästas på papper, som jag har i mitt huvud. Av skäl. Alla beslut, vet ni, fattas av dels av redovisade skäl och dels av icke personliga redovisade skäl. Och hur jag hanterar de här besluten i min ensamhet, när jag överväger det avgörs också om jag har den här kompassen om mening och mål i vår färd. Och har vi den kompassen då kan vi få uppleva just det här som Karin Boye talar om. Det här är ju ett par strofer bara ur versen. Att det sista. Bryt upp, bryt upp den nya dagen gryr oändligt är vårt stora äventyr. Nämligen att varje dag får ha sin tid och att varje dag får vara skön för sin tid. När allting får ha sin tid där värdighet blir nyckeln till mening och mål i färden. Det värsta är att tiden går så fort när du talar. Ja. håller jag med om. Ja. Mycket intressant. Jag vill bara ändå återknyta till det där första som jag frågade om. Som du svarade så kort på. När fan blir gammal? Blir han religiös? Och då svarade du ja. Och då tänkte jag så här. Vi lever i ett av världens mest sekulariserade länder. Gäller detta ändå? Hos ja. oss? Ja. Vad har du för bevis för det? Inga. Som <laughs> forskare måste jag, säga att jag inte har några bevis. för det. Men det hänger ihop med att, varför det var så lätt att svara ja. Jag tror nämligen att, det här, att allting har sin tid. De olika livsfaserna har olika frågor. Och I den senare livsfasen så hör det till frågorna att summera sitt liv att ha ett helhetsperspektiv på sitt liv, att eh, kanske omvärdera. kanske upprätthålla. Och Då blir de här existentiella frågorna de blir ofrånkomliga på ett annat sätt. Eh, om man har eh, en familj eller har småbarn eller så så eh, finns de frågorna, men inte tiden. kanske. Men Du var inne på ett intressant resonemang också. att man kanske inte alls behöver tänka på den här tredje åldern. som vi har kallat det när man står mitt i livet och att det kanske inte är bra ens utan att man får energi av att man känner sig odödlig och kraftfull och det där tillhör en annan tid en annan epok det har inte med mig att göra att det kanske kan hjälpa en och ge en energi att man inte går och ja blir dyster över att livet går så fort Ja det tror jag. Alltså, man kan ju lyssna på goda råd om pensionssparande, det är ju rent intellektuell <laughs> syssla. Men i övrigt så kan det vara en frihet. Jag lever nu. Mm. Dagen idag. Mm. Många pensionssparar vi har varit inne på det, vi kommer få höra mer om det. Men jag kan ju undra alla dessa pensionärer, hur blir man lycklig av sina sparpengar vid 85? Kan du, ha, kan du ge något tips? Alltså, jag tror att eh, pengar och lycka har väldigt lågt samband. Eh, brist på pengar kan skapa nöd, och nöd skapar inte lycka. Däremot, mängden pengar ovanför den gränsen så att säga, skapar inte ökad lycka. Och jag tror att... Hörru du, det här är ett annat seminarium. Det här, lycka är lite tveksamt begrepp som livsmål ofta. Därför att jag tror ju att vi är som lyckligast, mål som bäst. Det är när vi är fullt upptagna och engagerade i någonting som betyder... Vi är tagna i bruk för andra människor. Vi, är, vi får använda de gåvor vi har fått, den kapacitet vi har, det vi har lärt oss. Vi får använda det fullt ut och skapa något för andra människor. Och det kan vara som jag har gjort att köra buss eller det kan vara det som jag gör nu och forska. Det kan vara vad, vad som helst men det, då är det meningsfullt. Ett annat seminarium säger det men du kommer ju inte att lämna oss idag Nej. eller du kommer att stanna till imorgon och så har jag har en känsla av att det här seminariet det finns inga gränser för vad vi kan tala om. Nej. Det finns inga tabun så att vad som kommer att hända hända eftermiddagen, det känner vi inte. Men allt är öppet. Stort tack för ett jätteintressant föredrag.